Det är meningslöst att argumentera. Det är meningslöst att argumentera. Det är meningslöst att argumentera. Tom rånade en bank. Tom rånade en bank. Tom rånade en bank. Du vet detta. Du vet detta. Du vet detta. Vi är har ensamma. Vi är har ensamma. Vi är har ensamma. Tom försummade sin familj. Tom försummade sin familj. Tom försummade sin familj. Det är en mans jobb. Det är en mans jobb. Det är en mans jobb. Betyder det ja? Betyder det ja? Betyder det ja? Det är för dyrt. Det är för dyrt. Det är för dyrt.
Kör inte för fort. Kör inte för fort. Kör inte för fort. Tom skrattar nästan aldrig. Tom skrattar nästan aldrig. Tom skrattar nästan aldrig. Jag vill dansa. Jag vill dansa. Jag vill dansa. Lät oss bo kvar. Lät oss bo kvar. Lät oss bo kvar. Ta bort hatten. Ta bort hatten. Ta bort hatten. Tom springer snabbast. Tom springer snabbast. Tom springer snabbast. Tom tog emot Marys gåva. Tom tog emot Marys gåva. Tom tog emot Marys gåva. Jobbar tom. Jobbar tom. Jobbar tom.
Titta upp där. Titta upp där. Titta upp där. Han leker utomhus. Han leker utomhus. Han leker utomhus. Jag gråter sällan. Jag gråter sällan. Jag gråter sällan. Vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra nu? Vi fångade tjuven. Vi fångade tjuven. Vi fångade tjuven. Är det en fladdermus? Är det en fladdermus? Är det en fladdermus? Tom älskade inte Mary. Tom älskade inte Mary. Tom älskade inte Mary. Ta mitt gevär. Ta mitt gevär. Ta mitt gevär.
Det låter intressant. Det låter intressant. Det låter intressant. Lät oss se vad som händer. Lät oss se vad som händer. Lät oss se vad som händer. Är tom alkoholist. Är tom alkoholist. Är tom alkoholist. Lunch pågår. Lunch pågår. Lunch pågår. Den har blomman doftar gott. Den har blomman doftar gott. Den har blomman doftar gott. Han besökte mig då. Han besökte mig då. Han besökte mig då. Det har är mina elever. Det har är mina elever. Det har är mina elever. Jag gillar det här jobbet. Jag gillar det här jobbet.
Ja, gillar. Det har jobbet. Det var nästan middag. Det var nästan middag. Det var nästan middag. Du stannar kvar. Du stannar kvar. Du stannar kvar. Jag är okej nu. Jag är okej nu. Jag är okej nu. Du behöver en plan. Du behöver en plan. Du behöver en plan. Han kommer tillbaka klockan 6. Han kommer tillbaka klockan 6. Han kommer tillbaka klockan 6. Du kommer att älska det här. Du kommer att älska det här. Du kommer att älska det här. Har är dina nycklar? Har är dina nycklar? Har är dina nycklar?
Han gillar potatissallad. Han gillar potatissallad. Han gillar potatissallad. Han ser glad ut. Han ser glad ut. Han ser glad ut. Luktar du något? Luktar du något? Luktar du något? Tom brände sig själv. Tom brände sig själv. Tom brände sig själv. Vi måste vara försiktiga. Vi måste vara försiktiga. Vi måste vara försiktiga. Den skeden är min. Den skeden är min. Den skeden är min. Min huvudvärk har försvunnit. Min huvudvärk har försvunnit. Min huvudvärk har försvunnit. Skratt är smittsamt. Skratt är smittsamt. Skratt är smittsamt.
Ingen förnekar det. Ingen förnekar det. Ingen förnekar det. Jag kände mig inte kall. Jag kände mig inte kall. Jag kände mig inte kall. Jag har din nyckel. Jag har din nyckel. Jag har din nyckel. Det var inte så enkelt. Det var inte så enkelt. Det var inte så enkelt. Tom är otroligt linnig. Tom är otroligt linnig. Tom är otroligt linnig. Han pratar bra. Han pratar bra. Han pratar bra. Vi är universitetsstudenter. Vi är universitetsstudenter. Vi är universitetsstudenter. Vi njöt av vår semester. Vi njöt av vår semester.
Vi njöt av vår semester. Jag har alltid hatat dig. Jag har alltid hatat dig. Jag har alltid hatat dig. Okej, jag hjälper till. Okej, jag hjälper till. Okej, jag hjälper till. Jag jobbar på något. Jag jobbar på något. Jag jobbar på något. Vi hjälper Tom. Vi hjälper Tom. Vi hjälper Tom. Han gick och handlade. Han gick och handlade. Han gick och handlade.